Så vi kickar igång. Då, så väljer du rätt licens i HubSpot. Och jag har fått frågan här, vissa som har skrivit bara, hur svårt kan det vara att välja licens och varför ska jag ha ett webbinarium om att välja licenser? Och då är det så att det här är de vanligaste frågorna vi får när vi träffar kunder. När man pratar om HubSpot. Det finns ju andra CRM-system och andra plattformar där det är liksom fullständigt omöjligt att förstå. Ett webbinarium skulle behövas på 4 eller 6 timmar om du pratar liksom de här jätteplattformarna. HubSpot är ändå ganska logiskt uppbyggt. Det är uppbyggt på liksom 4 olika delar. Det är en CRM eller sales-del, det är en marketing, det är en service hub och så är det en CMS-del, alltså hemsidan typ WordPress. Och de 4 uppdelar lite olika varianter. Så det ska vi prata om idag. Ni som har varit med, ni vet vem jag är, ni känner mig, ni som är nya. Jag startade det här bolaget för 10 år sedan. Jag har jobbat med HubSpot som partner till HubSpot i snart 8 år, 7, snart 8 år. Kombinerar traditionell B2B-försäljning med den nya digitala kundresan och tycker att det är jäkligt coolt och häftigt. Och jag har jobbat med bolag ifrån allt ifrån startupbolag till stora IT-konsultbolag på liksom 60-70 000 anställda globalt. Och som också för övrigt en del av dem har jobbat med HubSpot, vilket är jäkligt spännande. Föreläser om försäljning, digital försäljning och inbound marketing och marknadsföring. I varje webinar så delar vi ut en bok till den som har ställt den smartaste, mest genomtänkta, bästa frågan som hjälper de andra som är med och deltar att få en bättre förståelse för. Ja, men alltså, ni som har varit med förut, ni vet att de frågorna som man ställer där man får mottagaren att börja fundera och klura och liksom tänka på ett nytt sätt är en bra fråga. Så tänk till, ställ frågor och så har ni chansen att vinna den här handboken för B2B-försäljare. Som för all del funkar väldigt bra även för marknadsförare eller VD:ar eller produktansvariga. Det handlar om att skapa värde eller dö. Oavsett egentligen vad det är du säljer för någonting. Grymt! Licenser då? Ska vi hoppa in och prata licenserna? Det ska vi göra. Men först så är det viktigt, tycker jag, och lyfta fram den här, okej, vad är det ni har för behov egentligen? Vad har du för behov när du börjar titta på en plattform som HubSpot? Och då menar jag på riktigt. Är det liksom, ser du det som en plattform? Är du ute efter liksom hela den här, få så mycket som möjligt samlat på ett och samma ställe? Ska det vara ett komplement till någonting? Är det så att du kör ett så kallat legacy CRM, alltså ett standard, tråkigt höll jag på att säga. Ja, tråkigt. Tråkigt gammalt CRM som inte är anpassat till den nya digitala köpresan, men där det är en stor kyrkogård av data och massa grejer som, och man orkar inte byta för det blir bara komplicerat och jobbigt och så mår man bara dåligt. Det är okej, det kan funka och köra ett komplement. Många kör ju HubSpots marketing del som ett komplement till exempel de här dinosaurie-CRM som Dynamics och Salesforce och allt vad de heter där ute. Det funkar. Men det viktiga är här att jag tror att det är viktigt att tänka att vi inte är här för att ytterligare implementera eller köpa ett system, utan det handlar om en förståelse för helheten här och hur vi kan jobba med detta utifrån ett sälj- och marknadsperspektiv. Och jag hoppas idag att när jag går igenom funktionerna i de olika delarna, i de olika hubbarna som HubSpot kallar det för, att ni får lite tankar och det väcker lite frågeställningar och ni börjar fundera på ett sätt som ni inte har gjort tidigare. Och genom att se vad man kan göra med ett verktyg, då förstår man också vilken potential man kan få rent försäljningsmässigt. Så det hoppas jag. Jag vill börja med det här och bara konstatera, så att vi alla är på samma plan här, att HubSpot är en plattform. HubSpot har ju gått ifrån att vara en marketing automation-plattform i sig, ett verktyg för marketing automation, till att lägga på ett CRM, till att börja konkurrera med verktyg som Zendesk och andra supporthanteringsverktyg, till att faktiskt börja plocka hemsidor från WordPress, ifrån andra CMS och flytta in dem i HubSpot på grund av enkelheten i att jobba i ett och samma system. Och om vi börjar då med Sales Hubben, där ligger ju oss på Structures närmast hjärta, det är ju CRM:et. En liten kort bakgrund till det här är att vi var ju partner till HubSpot för 7 år sedan blev vi partner. Vi sålde inte CRM:et när det kom för, kan det vara 3 år sedan? 2, 3 år sedan? 4 kanske? Därför vi tyckte inte det var tillräckligt bra i början. Sales Hub idag, jag har personligen haft diskussioner under våren och framförallt nu efter sommaren med bolag som kör de här traditionella standard-CRM:en och som vill byta till HubSpot CRM. Dels för att de kanske kör marketingdelen redan och vi får det fullt integrerat. Eller för att de vill ha det här möjligheten att
jobba proaktivt modernt med dina affärsmöjligheter. Det heter Deals i HubSpot. Där du kan drag and droppa, där du visuellt kan... Alltså det är väldigt tilltalande, väldigt modernt. UX, alltså user experience, gränssnittet är väldigt modernt. Att kunna se i realtid när någon öppnar dina mejl, när du skickar en PDF, en produkt, ett produktblad och se vilka sidor de har tittat på, hur länge de har tittat på sidorna. Om de har delat det här vidare till någon kollega i sin organisation. Superrelevant. Koppla din kalender till HubSpot så att när du istället kör pingpong tråden fram och tillbaka innan ni lyckas boka ett möte, så skickar du bara en länk och så tittar kunden i din kalender, jämför med sin kalender, klicka när det passar och så får ni en mötesbekräftelse i varsin kalender. Fantastiskt smidigt, automatiserat och skalbart. Och HubSpot är någonting, om det är någonting så är det skalbart, automatiserat och jäkligt smart och smidigt att jobba i. Sales Hub Starter. Jag ska säga så här, alla starterprodukterna i HubSpot idag är fullt kompetenta och jäkligt bra grejer. Och tittar ni vad den här kostar, så kostar det alltså 400, alltså 500 kronor i månaden. Det är två CRM-användare där du kan göra standardgrejer. Du kan lägga upp din säljprocess, du har en drag and drop sälj tavla. Du kan jobba med anpassade fält, alltså du är ett VIP-kund, ja eller nej. Vad det nu kan vara för någonting, anpassade fält, dropdowns, fritextfält. Du kan jobba med offerter direkt i HubSpot. Du kan ringa från HubSpot med IP-telefoni. Begränsningen startar är att du bara kan ringa, kom inte ihåg om det är 8 timmar per månad, tror jag gränsen är. Den försvinner på nästa nivå, men du kan fortfarande göra detta. Du har live-chat, ni kommer att säga att det finns funktioner här som går över de olika hubbarna. Så att till exempel så finns något som heter single sign-on, som är en liksom sätt att logga in med extra säkerhet. Det finns i både marketing och sales enterprise till exempel. Så att det här växer in i varandra. Men live-chatten ingår här. Men jag ska säga det viktigaste i starter. Du driver din säljprocess. Du har enkel automation, vilket är vissa saker kan du automatisera. Du kan jobba med mål och budgetar, bara på försäljningsmål, alltså intäkter, inte aktivitetsmål på starternivån. Och du kan jobba med enkel säljrapportering och hantera dina offerter. Och det här för 500 spänn i månaden för två användare. Det finns ingen som inte kan betala 500 spänn i månaden. Professional, Sales Hub Professional. Det som är signifikativt här, kan man säga att det här är 5 licenser. Så att du bör ju ha ett säljteam eller ett bolag där det är 5 personer som aktivt jobbar med försäljning. Eller fler. Och det du får här, det är att du får tvingade fält för sälj. Vad är tvingade fält för sälj? Jag tycker det är jättebra med tvingade fält. Därför att då kan du få dina säljare att svara på frågor under säljprocessen dynamiskt innan de kan ta affären vidare till nästa fas. Du kan jobba med skräddarsydd rapportering på en lite mer granulär nivå än vad du gör i starterversionen. Du kan jobba med att göra uppgifter och automation av leads. Så till exempel har du ett säljteam på 5 personer, så kan du välja vem som ska få ditt lead beroende på vilken produkt, vilken region, vilken industri, alltså vilken bransch den här kunden befinner sig i. För du har också här en produktkatalog som du inte har i Sales Hub Starter. Så då kan du mappa upp alla dina produkter, sätta ett pris på dem, till och med sätta pris, kostnad, du har en marginal. Och de kan du sedan jobba i när du ska jobba med din offerthantering och din e-signering, som också är inbyggt i HubSpot. Så att du kan bygga produktkatalogen, ta fram en offert i din säljtavla efter ett möte, välja dina produkter, summeras automatiskt, klicka på quote, HubSpot skapar en offert, den skickas iväg och den kan du sedan koppla till e-signering så att du kan använda till exempel Stripe om du har den typen av betalningsmetod. Så sjukt smidigt, och man kan säga grunden, mer automatisering än vad du har i instegsversionen på Sales Hub. Sen är det Enterprise. På Enterprise då har vi ju framförallt större säljteam. Det här är 10 licenser som du betalar då 1104 euros per månad. Vad är det? Liksom, 11 000, 10 000 kronor per månad. Så här kommer upp ett kliv, men det ingår 10 licenser. Som en jämförelse kan man säga att funktionaliteten här är väldigt lik det du har i Salesforce till exempel. Salesforce kostar ungefär lika mycket. Skillnaden här är att alltså som plattform HubSpot så finns det ju det 4 delar. Salesforce har kanske 25 delar i sin plattform som du kan bygga ihop. Vilket är både bra och dåligt. Bra helt och hållet på vad du är ute efter. Highlights i Sales Hub Enterprise. Single sign-on, absolut säkerhet. Användarroller. Playbooks, skulle jag vilja lyfta fram playbooks. Det vill säga att du har en i din säljprocess, beroende på vad du gör och vilka steg du tar, så kan du följa en mall där säljarna vet vad de ska ställa för frågor. Hur de gör det här kvalificeringssamtalet. Vad den gör efter ett första möte, det kan du bygga in i HubSpot och ha som en playbook i systemet. Så du slipper
och har massa Word eller PDF-dokument som ligger utspridda på driven eller vilket lagringssystem ni nu använder, det som ingen hittar, så att allt på samma ställe. AI-baserad lead scoring, det är också en del som du har i marketinghubben, men här kan du då se på dina kontakter vad de har gjort och sannolikheten att de kommer stänga som affärer får du en procentsiffra på direkt av HubSpot baserat på tidigare beteenden, tidigare kunder. Sen har du workflows som är offertbaserade så du kan hantera hela offertproceduren automatiserat egentligen beroende på vad kunden gör så, kan de, så får de en offert och den skapas automatiskt och den skickas iväg. Så att, återigen, ännu mer automatisering, ännu mer detaljerad rapportering och dashboards för större säljteam. Så jag ska säga typkund för Sales Hub Enterprise. Kör ni Salesforce idag, känner att ni vill byta till någonting som är lite mer... alltså testat alternativ till HubSpot, då är det Enterprise skulle jag säga. För ofta så är det säljteam som är lite större som kör system som Salesforce och Dynamics. Grymt! Det är Sales Hubben. Och Marketing Hubben är ju, och ni som har följt oss och ni som har lite koll på HubSpot sen tidigare, ni vet ju att det är ju en plattform. Det betyder att det är samma databas, det är samma kontakter, det är samma listor. Så att när du loggar in ifrån marketing, ifrån sälj, ifrån den här support service hubben, så kommer du se samma databas med samma personer, vilket bara det i sig är helt fantastiskt. För att när du kommer till marketing hubben sen, så är det detta var ju HubSpots första produkt som de lanserade för att jobba med inbound marketing och marketing automation. Så här är ju klassiken, okej, funkar det här som Upsis och Mailchimp brukar folk fråga mig. Då brukar jag säga att 15% av HubSpots funktionalitet är Upsis eller Mailchimp. Sen har du liksom 85% övrig funktionalitet. Så att detta brukar jag säga, detta är Mailchimp. Mailchimp är en del av HubSpot och det är e-postmarknadsföringen. Så det är ju grunden, det får säga, det började. Kunna mejla och kunna se en folk öppna dina mejl. Att integrera det här med din Outlook, med din Gmail. Att jobba med sekvenser, alltså automatiserade workflows och så vidare. Skapa landningssidor, segmentera kontakterna i listor. Och det händer saker när de hamnar i listor. Så att du har en kontakt, hamnar i en lista baserat på vad de har gjort. Och när de hamnar i vissa listor så händer det X, Y, Z olika saker. Och det bygger du i framförallt Marketing Hub. Och vad finns det då för olika nivåer? Jo, här finns också en starter och det är samma sak här. Alltså landningssidor, formulär, du kan jobba med annonsering, koppla dina annonseringskonton direkt till HubSpot. Här har du återigen live-chat-funktionaliteten om du vill ha det här på din sajt så att du kan sköta live-chat. Du kan se vad de har gjort på din sida. Här ligger in HubSpot-skriptet så att du kan se vilka sidor de har tittat på, vilka formulär de har fyllt i, vilka webinars de har varit med på. Och så kan du bygga listor på det här. Du kan jobba med på marknadsföring. Och du kan jobba med annonsering och retargeting så att de som varit inne på sajten lämnar sajten och så kör du annonsering åt dem. Precis som om du jobbar direkt i Facebook eller Google AdWords då, eller Google Ads heter det idag. 46 euros, du får en databas på 1000 kontakter. Grymt, köp det nu direkt. Det ni inte får här, det är automatiseringen igen då. Så när man kommer upp här på nästa nivå som är 740 euros. 8000 ungefär eller 7500 i månaden, då har du en plattform, en funktionalitet som är helt outstanding. Här har du allting som du trodde att HubSpot var. Du har automatisering, du har marketing automation, du kan lyfta in din blogg, du har SEO-rekommendationer direkt till HubSpot när du skapar landningssidor och mail så att du använder för lite, för mycket text i det rätt sökord du använder. Du har AB-testning, det vill säga du skickar två mejl. Det som konverterar bäst skickar du till resterande mottagare automatiskt. Du har call to actions, du kan ha en knapp, en bild, en länk som du klickar på. Allt det här är mätbart och allt det här kan du dra ut rapporter på. Du har video, hantering och videoinspelningar som du kan skicka med i dina mejl. Du har alltså det här med trafik och konverteringar, där har du full rapporteringsmöjlighet i per kampanj, per landningssida, per mail som är skickad, per sociala medieposter. Du har liksom allting. Och sociala medier har du för övrigt också här, det har du inte startat, det vill säga att du kan koppla dina och dina anställdas sociala mediekonton och så kan du schemalägga och posta till olika sociala kanaler direkt ifrån HubSpot. Sen har du Enterprise. På samma sätt som Sales Hub Enterprise så har vi Marketing Enterprise som är riktad emot, jag skulle säga att den här professional typ av företag, våra kunder skulle jag säga att det är kanske 50%, lite mer än 50-60% som kör professional. Sen har vi kanske 25-30% som kör Enterprise. Sen har vi några som kör starter, men jag skulle säga
Lejonparten, majoriteten kör professional och sen har du enterprise då. Så enterprise, samma sak som Sales Hub, hierarkiska team, du har en fördelning på typiskt företag, jobbar på 5 marknader, 5 olika länder, har olika marknadsteam, olika språk på sitt content, olika typer av content. Man vill kunna skilja det här ifrån kollegor i andra länder. Man vill kunna rapportera på Sverigeverksamheten i förhållande till Danmark eller Norge till exempel. Då behöver man ha en Marketing Hub Enterprise. Du kan sätta begränsningar på sociala mediekonton, så vem som kan posta för vem och hur mycket man kan göra med det där. Du kan till exempel sätta begränsningar på e-mails. Du kan sätta att jag vill inte skicka mer än x antal mail till en viss mottagare för då uppfattas det som spam. Så jag känner även HubSpot igen det här, så att det finns ju någonting som heter low engagement score i HubSpot. Och mailar du en person och de inte öppnar efter ett antal mail, då får inte de nästa mail om du väljer inte att skicka det, utan det är automatblockat då. Du har det här med intäktsattribuering finns ju, det låter jättekult. Vad det är för någonting egentligen, det är att du kan se, okej, den här kampanjen eller den här landningssidan eller de här 5 mejlen har faktiskt bidragit till så här mycket pengar i intäkter. Och det är riktigt coolt, för att då kan du se vilka marknadsinitiativ som faktiskt hjälper till att stänga affärer. Och det funkar klockrent när du kör både CRM och Marketing Hubben. Det funkar helt okej om du integrerar det mot externa system. Det går absolut att få till det. Det blir lite knackigare, men det funkar. Så att vem köper Marketing Hub Enterprise? Större bolag, stora marknadsteam, behov av extra säkerhet och framförallt skilja på sitt content, skulle jag säga den stora skillnaden här. Då kommer vi till en av de nyare delarna som är Service Hubben. Service Hubben i HubSpot idag, det är ju ta hand om ärendehantering, kundsupport. Jag säger så här, Zendesk, kör ni Zendesk eller liknande supportsystem, så skulle man kunna titta på Service Hubben som ett alternativ då. NPS-undersökningar, hantera supportärenden och tickets, ha en FAQ-sida på sajten som gör att folk kan hitta det de söker efter på er hemsida. Starterversionen, väldigt kompetent, precis som alla de andra. Det du har här, det är ju precis att du kan hantera ärendehantering, du har en live-chat precis som du har i de andra licensversionerna. Du har en typ support@structsales.se, har ju vi till exempel, så att man kan mejla oss med supportärenden. Då sätter man upp en sån team e-post. Enkel automation har du här också. Här kan du jobba med mallar och förbereda mejl, så att när det är någon som mejlar in och ställer en fråga så kan du automatiskt använda mallarna för att liksom jobba så effektivt och smart som möjligt. Rapportera på stängda ärenden. Okej, hur många case hade vi? Hur många har vi stängt? Hur många är lösta? Produktivitetsrapporter. Hur lång tid tar det att hantera ett ärende? När får kunden svar? Etc. Professional. Samma sak här. Automatisering. Automatisera uppgifter. Ärendetavla. En deal-tavla där du kan se vem som ansvarar för vilket ärende. I vilken fas det befinner sig. Beroende på vilken kund det är som har en ticket just nu, så ska det hamna hos en viss person på supportavdelningen eller kundtjänst. Så det kan du rota då automatiskt. Kunskapsbanken, NPS-undersökningar får du först i Professional. Så den har du inte i starterversionen. Jobba med video, skapa en-till-en video så att du kan ha videosvar istället för text då. Enterprise påminner väldigt mycket om de andra delarna. Här har du playbook, här har du mål. Du kan sätta mål på din kundserviceorganisation. Hur många ärenden de ska hantera och stänga under en dag. Hur de ska hantera inkommande förfrågningar beroende på vad kunden har för problem och vad de ställer för frågor och så vidare. Playbook-delen. Samma sak här. Användarbehörigheter, single sign-on, hierarkiska team. Är det så att det är ett stort supportteam så bör man kunna dela upp vem som jobbar med vad. Och sen har du individuella säkerhetsnivåer också. Den är prisat, precis som Sales Hub Enterprise, 10 användare. Det man kan nämna här innan vi går in på den sista servicehubben är att prissättningen på, som skiljer sig här mellan de olika licenserna, är på Marketing Hubben. På Marketing Hubben tar man betalt på antal användare som finns i databasen. Och det börjar på 1000 användare på startnivån. Och det är 1000 användare på professionalnivån. Och sen när du går upp till 2, 3, 5, 10 000 användare. Då kostar det mer licens. Och det är användarbaserat. Service Hub, CRM:et är anpassat på licenser. Hur många som kan logga in och använda systemet. Så det är en stor skillnad. CMS då, det är den senaste produkten i plattformen. Och det här är HubSpots eget WordPress kan man säga. Det här är alltså
färdiga mobilanpassade teman. Det är ingen så här, det finns ju, jag vet inte vad de heter, det fanns massa så här verktyg du kan använda som inte är mobilanpassat. Vilket innebär att du, när du kollar mobilen så blir det skitfult för att tala ren svenska och inte anpassat alls. Allting som ligger i HubSpot är mobilanpassat från början. SEO-rekommendation, när du bygger sajten, när du skriver texter så kommer HubSpot att rekommendera om du ska skriva på ett annat sätt, om du ska flytta vissa block och hur du ska göra detta. Det är en drag and drop editor så att du jobbar på precis samma sätt som i marketinghubben med mallar som du sen klipper in och använder. Du kan använda HubSpots marketplace både för CMS och för marketing automation-delen och köpa färdiga mallar, e-postmallar för marketing-delen, webbsidemallar. Så att du bara går in på marketplace och så kan du köpa en färdig sajt och så lyfter du in den i HubSpot. Och det är inga problem att lyfta in. Vi har gjort det för många kunder, både WordPress och andra sajter. Lyft över det till HubSpot CMS och sen kommer det se ut 99% exakt som det gör för er i dagsläget. Personifierat innehåll som bygger på besökarens tidigare agerande. Har du CMS-hubben så betyder det att du kan anpassa din sajt efter vad besökaren gjorde första gången och var inne på din sida. Så i våran värld är det en säljchef som är inne och bara läser massa artiklar och bloggar och webinars kring sälj. Nästa gång de kommer in, ja, då kan man anpassa sajten så att de bara får säljrelaterade grejer. Och ni kan applicera det i er verksamhet på samma sätt då. Det finns bara två varianter på CMS-hubben. En variant som är professional. Och här har du standardfunktionalitet. Ni ser här till exempel AB-testning, smart content, attribueringsrapporteringen som vi hade i marketinghubben finns här också. Men det som är viktigast här skulle jag säga att det är drag and drop. Det finns färdiga webbteman. Det finns en hel marketplace där du kan köpa teman och ta hjälp. Du kan jobba med flerspråkigt skapande av content och testa det. Så du har ju en miljö där du jobbar offline och sen har du en live-miljö så att du liksom inte sitter och jobbar i live-miljön utan du har två separata delar av sajten som egentligen speglar mot varandra. Du har en upptid på 99,99% vilket är sinnessjukt. Jag har inte varit med om att vår sajt har gått ner sedan vi började köra CMS för 2 år sedan. En enda gång. SSL-certifikat som standard. Det är också en sån grej. Kör man WordPress så kostar det några hundralappar, några tusenlappar per år tror jag att köra SSL till. Och det händer att sajten går ner och säkerhetsriskerna är rätt stora i WordPress eftersom det är open source. Då. Enterprise. Mer funktionalitet. Samma sak. Vilken kund kör Enterprise? De flesta väljer professional. Är det så att man är ett stort bolag och man har stora krav på partitionering, återigen, hierarkiska team, att kunna jobba mycket mer med övervakning av sajten. Alltså hög säkerhet, ännu högre säkerhet. Då har du Enterprise som är alternativet. Den jag skulle lyfta fram som den viktigaste här, det är det som står längst ner under stärk dina varumärken. Det som kallas för två brand domains. Och det är, om du har två varumärken så vill du inte blanda ihop siffror, data och rapportering ifrån de varumärken och du vill skilja dem åt. Då behöver du CMS Hub Enterprise. Annars så kan du använda den. Du kan ju göra olika landningssidor och bygga sajten på olika sätt i CMS Professional. Men du kan inte jobba med rapporteringen lika smidigt och det finns en del saker som inte blir lika enkla att göra då. Grymt! Så innan vi går in på Q&A så liksom det här vad heter det? Köttmatning eller på så här, det menar inte. Korvstoppning heter det. Korvstoppning blir det. Tanken är så här, ni kommer få tillgång till presentationen efteråt och ni kommer också kunna liksom titta på inspelningen i lugn och ro efteråt. Så att syftet här är att Q&A som vi ska gå in på nu ska ställa lite smarta frågor så att vi kan få diskutera det här lite vidare. Men jag vill bara avsluta här med sista bilden och säga att det här HubSpot har ju numera blivit då gått ifrån att vara marketing automation plattform för 7, 8, 9 år sedan till idag vara en svit där du faktiskt kan hantera hela kundresan. Och vissa säger så här, ja men du kan inte köra allting på ett och samma ställe. Sendesk är bättre än HubSpot support eller Salesforce funkar bättre för oss för att vi vill ha ekonomi och IT-avdelningen som ska kunna logga in också. Så bara, fine, alltså, det är inte för alla men det är för väldigt många. Och som jag sa så ser vi bara sista året har vi sett att just servicehubben CMS:et men även CRM:et, först CRM:et har ju gått så här från att folk bara, men det är inte tillräckligt bra, inte tillräckligt utvecklat till att okej, okay, shit, det är lika bra som de stora CRM:en, om inte bättre. När du tänker vad du liksom win-win du har i att ge en plattform. Servicehubben börjar krypa upp lite, CMS:et skulle jag säga ännu mer just att det är så pass enkelt att bara flytta över det och jobba med det på ett och samma ställe. Grymt.
8 oktober, torsdag, är nästa webinar. Det kommer en länk i mejlet, uppföljningsmejlet här. In och registrera er. Tipsa andra som inte har varit med på just det här specifika HubSpot-webinariet, vilket nästa är också. Det som är intressant med nästa är att det handlar om inbound marketing och HubSpot. Och det här är någonting som är intressant. Även om det inte är så här HubSpot-HubSpot-fokus, så tycker man att inbound marketing kan vara någonting och liksom kanske komma på ett webinar. Så där kommer jag att prata om hur vi kan få säljarna att hata inbound och hata HubSpot, så att ni aldrig någonsin kommer kunna jobba med det. Vi har många exempel där. Så 8 oktober. Och sen kör vi kommande webinars resten av hösten. Campus Marketing HubSpot. Hur du prospekterar i HubSpot. 5 vanligaste fallgroparna med att göra webinars. Och sen det sista för året som är do's and don'ts. Som jag tror, vi har inte bokat det riktigt än, men jag tror det kommer bli ett längre webinar. Kanske blir 45 minuter plus Q&As. För då ska vi summera hela höstens HubSpot-genomgångar. Så att redan nu, signa upp er på dem. Signa upp er på allihopa om ni är intresserade. Så att ni är färdiga och får inbjudningarna när det här är dags. För de ligger uppe på Kunskapsbanken. In och kika på webinars. Anmäl er på dem som är intressanta. Så ser ni till att ni inte missar inbjudan när det väl är dags. Grymt. Frågestund. Nu ska vi se. Frågor till licens. Då ska vi se. Det är en stor skillnad investeringsmässigt mellan Marketing Starter och Marketing Pro. Är det värt investeringen? Det känns som att det är stor prisskillnad. Så om ni kommer ihåg då, Marketing Starter var ju 46 euros i månaden tror jag. Det borde jag komma ihåg, men jag tror det. Men det var några hundralappar. Marketing Professional 740 euros per månad. Är det värt pengar? Vad är skillnaden? Jag ska säga så här, om man vill få ut så mycket som man bara kan ur HubSpot, så är det Marketing Professional som man behöver välja. Av den enkla anledningen att HubSpot är ett jäkligt coolt verktyg på grund av skalbarhet, automatisering och effektivitet. Och den har du inte på Marketing Starter. Du kan skicka dina mejl, du kan segmentera listor, du kan klicka skicka till den här listan, gå in igen och klicka skicka till den här listan. Eller så kan du jobba med workflows, automatiserade flöden, du kan tilldela uppgifter. Alltså automatiseringen i Professional är värd varenda krona. Jag skulle säga att det är den mest prisvärda licensnivån. Sen kliver du upp på Marketing Enterprise, så då har du nästan två gånger så mycket, alltså en dubbel investering nästan. Försvara den, ja det gör du om du har någon behoven som du får i Enterprise. Men HubSpot Marketing Pro, alla dagar i veckan om du gillar automatisering. Sen lite så här, kan inte du bara lite kort, jag var inne på det här, men lite kort dra, vilka är mest relevanta för de olika typerna av licenser? Och det är en väldigt bra fråga. Jag ska säga så här, är du ett litet bolag med ett mindre team, starterpaketet, alltså vi snackar 500 kronor i månaden. För övrigt så har ju HubSpot just nu ett erbjudande på den som de kallar för Starter Growth Suite. Den finns att köpa på vår hemsida direkt, så det hjälper vi med licensen. Ni går in i vår varukorg, klick, klick. Den kostar några hundralappar. Då har du Sales, Marketing och Service Hub Starter till ett paketpris som är galet billigt. Bra instegsport om man inte kört HubSpot tidigare, innan man kommer vilja ha automatiseringen, men det kommer som nästa steg. Marketing Professional, Sales Hub Professional passar de flesta små och medelstora bolag skulle jag säga. Sen vad gäller enterprise-nivåerna så skulle jag säga så här, att har du ett större säljteam som jobbar med en komplex affär med långa säljcykler, mycket produkter, superviktigt med rapportering, enterprise. Är det så att du är ett normalt säljteam som ändå vill rapportera på din försäljning på en väldigt tillräcklig nivå, som vill ha parallella pipelines, som vill jobba med en smart säljprocess som är modern och anpassad, som är integrerad då om du kör marketingdelen professional, då har du 5 licenser. Återigen, enterprise då är det 10 licenser, men du får också en funktionalitet som är betydligt bättre om du har det behovet. Så stora bolag, enterprise till enterprise, professional, de flesta bolag tror jag som är med och lyssnar här, några är ju enterprise men många av er är ju professional. Och sen starter, men enmansfirma, 2 anställda, litet bolag som precis startat upp som vill testa det här men som inte har behov av automatiseringen exakt just nu då. Sen har vi Anders. Anders, du undrar så här, när en kontakt bokar av sig från en e-maillista, kommer personen inte få mail på andra listor personen är med på? När man avbokar sig från en e-maillista så väljer man
Om man som ägare av portalen har ställt in vilken typ av prenumerationer du kan välja att ha, så kan du då välja avprenumerera mig från nyhetsbrev, från all marknadskommunikation. Och är det någon som har valt avprenumerera mig från allt, så spelar det ingen roll vilken lista de ligger i, för de är taggade som en unsubscribe, så de kommer aldrig få några mejl. Så det finns ingen risk att de får mejl som de inte vill ha, utan har de sagt nej, då behöver de själva gå in och opta in och säga ja. Jag har faktiskt själv gjort det med HubSpot. Det är våran partner. Men ibland känner jag att HubSpot skickar lite mycket mejl. Sen kom jag på det för några år sedan i början när jag gjorde det här. Unsubscribade. Och då helt plötsligt så fick inte jag en del mejl som partner som jag skulle få. Så det är liksom, så jag fick ju signa upp igen då. Så fick jag alla det andras mejl. Men som sagt, har de signat av eller unsubscribat, så kommer de inte få mejl. Thomas. Rogalin. Missade lite av dragningen. Om jag vill använda servicehubben, vilken licens måste jag ha? Det är bra Thomas, jag känner ju dig så jag vet ju vilken licens du måste ha. Du måste ha professional-licensen. Thomas är en gammal kund till oss. Professional, servicehub professional. Det kan jag snacka om det sen. Men där har du automatisering och en del saker som ni kommer behöva. Grymt. Har vi någon mer fråga? Ingenting mer? Nej, vi är klara. Det är två stycken, de två frågor som jag tänker, ni har redan fått böcker, hur gör man då Robin? Kan man få en bok till? Det kanske man kan. Jag tycker att vi tar, vi väljer att skicka boken till Anders Lillstrand. Anders, du skickar dina kontaktuppgifter ett mejl till mig. Och så ser jag till att du får ett exemplar av boken. Grymt! Bra! Klockan är 11.33. 3 minuter över. Väldigt snabbt. Väldigt mycket information. Som sagt, det kommer finnas inspelat. Det kommer finnas sparat. Så ta gärna del av det. Det går jättebra att sprida det här till kollegor och andra som ni känner. Bör få en genomgång av det här. Tänk också på att all den här informationen. Det har jag faktiskt klippt ifrån vår hemsida. Så vill ni lugn och ro gå in och kika och titta på licenser, hur man onboardar i HubSpot och allting kring det, in och kika på våran sajt, men det har ni redan varit och därför ni är här idag. Men tipsa igen andra. Så ses vi den 8 oktober och missa inte, in på Kunskapsbanken, sign upp redan nu för kommande webbinarien så har ni redan kalender. Grymt! Tack så mycket för idag, hoppas att ni får en fantastisk sista eftermiddag så hörs vi snart igen.